have a dick. Sätta dem på plats till latch. Låt alla vakna nu. Kör någon snacka hash och bax. Låt han få prata ut. Alla vet para är macklack. Varför pratar du? Skippa snacket och lyssna på lilla Svenne. Jag säger jag älskar min mamma men aldrig lyssna på henne. Jag var ute med en tabbe och han ska på mina händer. Det har varit här för länge. Det bästa du fucking vänder in. Just bakom mig, hororna jagar mig. Ger dem 300 stjärn och hatar mig. Finns bara kicka, vilken stannar som en flicka. Händerna runt ringarna som vi vore gifta. Överdos på gasen, det är lugnt bro, jag har den. Alla vet en, han har full kontroll på jagen. Kastar de spikmatta som en liten bitch. Ska de se mina fälgar brinna som en spliff. Vi är fyra flyger, gångvägar smyger. Bitet där bak, det blir jobbigt om vi riker. Åtta blåvita, fyra civila. Hämta hur många du vill, din fitta. Gör som min bror. Jag kallar han dampen. Han kastar aina som jeepen i banken. Låt sambandscentralen skicka allt de har. Vi är redan ombytt, markerad och klar. Tillbaka i orten, full span i porten. Lyssna, det räcker, vad fan har vi gjort län? Aina tittar på mig som de vill mörda. För jag har den rösten de inte vill höra. Skicka sig med övervåld, grönt ljus. Starten skicka aina till orten, ge horhus. MP5, sparkar upp föräldrahem. Fast sonen inte bott där sen 2005. Skicka knarkhundar på oskyldigt folk. Kräver svenska medborgare på ID-kontroll. För de har svart hår, hur tror du han mår? Därför hans son växer upp och kör hardcore. Ingen empati, min bror ingen empati. Levande begrav i den grupp jag blev lämnad i. Sparkar man hunden som uppväxt på gatan. Förr eller senare byter den tillbaka. Fuck Aina. Kärlek, finns ingen pistak. Deras mördare går fria. Polisstat, ett kalkylerat mord. Direkt till attack. De visste att brorsans vapen var trapp. Dödliga skott, sköt för att ta bort. Det så de gör när de tröttnar på oss. Pappa blev lidande, mamma blev lidande. Sen jag var barn har Aina varit fiende. Allt man blir är blir behandlad som människa. Ska vi förändra med bensin och tändsticka? Krigsskadade barn från programmen. Vad gör ni den dagen de lyfter på handen?